Jag heter Ragnhild Larsson och producerar Klimatpodden sedan 3 år tillbaka. Jag är journalist i grunden och har jobbat som frilans i hela mitt yrkesliv och är klimataktivist. Alltså jag har alltid varit intresserad av miljön och varit mycket ute i naturen som barn. Vi gjorde utflykter väldigt tidigt och sådär. Då tror jag att jag fick någon sorts känsla för det här med naturen. Men det här med klimatet, det dök väl upp mer på allvar för sådär 4 år sedan, 5 år sedan. Det kom liksom smygande sådär. Vi läste om det i tidningarna och ja, det var liksom ganska abstrakt. Och sen vet jag att rosorna här ute, mina rosor i trädgården, blommade i november. Och så tyckte att det var väldigt skumt. Och så den här känslan av att någonting är väldigt vackert med en ros, men någonting var väldigt obehagligt med det också. Varför blommar de nu? Någonting kändes väldigt fel. Och sen har ju den där insikten bara vuxit då, om att någonting är väldigt fel. Och nu är det plötsligt akut kris. Och vad vill jag då med Klimatpodden? Jag vill träffa de här människorna som faktiskt engagerar sig. För det finns ju väldigt mycket som är negativt, väldigt mycket dåliga nyheter hela tiden. Och då vill jag ändå visa att det finns människor som faktiskt gör väldigt mycket. Både forskare, entreprenörer och aktivister som verkligen engagerar sig. Och för mig var det ett sätt att hantera min egen ångest, kan man säga. Min egen klimatångest. Jag startade Klimatpodden, det var så att jag var sjuk eller hade varit förkyld sådär, så jag hade lite tid att tänka. Annars jobbar man ju bara på. Liksom. Så jag var ute och promenera och så tänkte jag att vad ska jag göra med resten av mitt yrkesliv? Vad ska jag göra som känns viktigt? Jag har ändå hållit på så pass länge. Jag kände väldigt stark längtan efter att göra någonting som verkligen känns meningsfullt. Och då hade jag blivit engagerad i klimatfrågan och tänkte hur kan jag använda min kompetens? Och då kom jag på att jag ska göra Klimatpodden. Så då rusade jag hem och registrerade genast domännamnet Klimatpodden. Och sen började jag helt enkelt intervjua folk. Välkommen till Klimatpodden. Tack så mycket. Vem är du? Och det ger mig väldigt mycket hopp att träffa de här människorna. Även om deras budskap kan vara tufft så känns det ju ändå som att dels får man kunskap och förstår vidden av problemet. Tycker jag. Alltså det handlar om mig också, att jag lär mig mer och mer. Och det är verkligen en ynnest tycker jag att få träffa alla de här människorna. Alltså för min egen del så tycker jag att jag har blivit mycket mer fokuserad på att ta tillvara på det som är här och nu. Och inte hela tiden tänka att lyckan finns någon annanstans. Längre fram, långt borta. Utan mitt liv är här och nu. Och jag vet ingenting om morgondagen. Och det blir ju ännu mer uppenbart nu när vi lever i de här tiderna av dystopiska tider. Att det gäller att ta vara på livet. Och då handlar det jättemycket för mig om alltså mötet med andra människor, tänker jag. Det är viktigt. Det blir helt, vi är så insnärjda i det här konsumtionssamhället, tänker jag. Så att det är lätt att tro att lyckan handlar om att få köpa nya saker eller att resa långt bort och sådär. Men i själva verket så... det handlar om för mig jättemycket meningsfulla möten med andra människor. Och då är det ju väldigt bra när man engagerar sig i klimatrörelsen. För där finns det en massa härliga människor. Och sen förutom att göra podden då så har jag känt ett allt större behov av att engagera mig tillsammans med andra. Och i takt med att läget då har blivit mer och mer akut och nu säger forskarna att vi har 12, kanske 10 år på oss att vända utvecklingen. Då har jag känt att det räcker inte riktigt med att bara inom citationstecken göra podden, utan jag ville verkligen fysiskt göra någonting också. Och då dök ju Extinction Rebellion upp här som på beställning, som är
en rörelse som startade i England hösten 2018 och som ägnar sig åt civil olydnad som metod då för att få beslutsfattare att ta det ansvar som de borde ha tagit för länge sedan. Jag tänker att när det gäller klimatkrisen så handlar det ju inte om för mig att tänka, kommer vi att klara det eller inte? Alltså antingen är det kört eller så är det inte. Allting spelar roll ändå, tänker jag, för det är skillnad om det blir 2 graders uppvärmning eller om det blir 2,5 graders uppvärmning eller om det blir 3 graders uppvärmning. Och det är just därför vi alla måste göra precis allt vi kan här och nu. Det är liksom min moraliska skyldighet att göra precis allting jag kan. Alltså mot kommande generationer och mina barn, och för att kunna se mig själv i ögonen. Att om de frågar mig, vad gjorde du? Du visste det här, vad gjorde du? Då vill jag ändå kunna säga, nej men jag gjorde faktiskt så mycket jag kunde. I hear the voice of my great granddaughter singing climate justice now. People gonna rise like the water. We're gonna face this crisis now. I hear the voice of my great granddaughter singing climate justice.